This is the youngest ambassador of all. It's Julian from Malta. Och nu kommer Julian från Malta som är den yngsta av alla här ikväll. Good evening, Jure! God kväll, Europa, säger han. I hope you enjoyed our show. These are the points from Malta. 8 points go to Bulgaria. 8 poäng går till Bulgarien. 10 poäng går till Italien. And finally, our 12 points go to Armenia. Och 12 poängen från Malta går till Betty från Armenien.